Nu befinner vi oss i postabsorptionsfasen. Här uppe i tarmen finns inga näringsämnen. Kroppens alla vävnader och icke minst nervvävnaden, om inte den får tillräckligt med energi, då blir man medvetslös eller i värsta fall död. Vi befinner oss i postabsorptionsfasen. Alla de här vävnaderna måste hela tiden få tillförsel med molekyler som man kan använda i metabolismen. Var har vi saker och ting upplagrade? Ja, vi börjar med att ta bort tarmen eftersom den är ointressant nu. Och kvar har vi då var vi lagrade in ämnen, va? Och då är det levern som är viktig. Det är fettvävnaden som är viktig. Och skelettmusklerna lagrade vi in rätt mycket i också. Men vi flyttar om de här sakerna. Så att vi har skelettmuskler där uppe, fettvävnad, lever. Alltså, eller så här. Jag har egentligen bara en grön skärm här. Jag försöker liksom gissa var ni ser de här sakerna. Skelettmuskel, fettvävnad, levern. Och vad hade vi nu lagrat upp saker som? Vi hade ju lagrat upp det i form av glykogen hade vi i lever och i skelettmuskler. Det är vårt kolhydratlager. Vi har mycket triglycerider lagrat i fettvävnaden. Det är ju ett mycket längre lager. Jag menar, du har kolhydraterna här vara kanske 12-20 timmar. Sen är det kolhydratlagret slut. Fettvävnad klarar man sig ju flera veckor på. Då ska vi se, vad är det vi ska göra nu? Jo, när vi pratar postabsorptionsfasen så är det väldigt viktigt att förklara att nervvävnaden här, till exempel hjärnan, kan bara använda glukos som energikälla. Därför är det viktigt att kroppens glukoshalten i blodet aldrig får gå under en viss nivå. Då blir man medvetslös. Och det gör vi genom att man spjälkar sönder glykogenet i levern till glukos. Och den glukosen går upp till ut i blodet och den använder nervvävnad. Självklart så använder andra vävnader också lite glukos. Men jag har dragit en mindre pil där. Eftersom de kommer nu till att mer övergå till att använda någonting annat. Just för att se till att glukosen... Här får jag aldrig bli noll. Vi får inte bli medvetslösa. Eller du. Men om nu tänker vi oss att det här glykogenlagret här, det börjar minska. Och så säger jag, det här får ju aldrig ta slut. Nej, men då har vi saker som sätter in rätt snabbt. Och det är att aminosyror. Nu är det ritat en pil här att skelettmusklerna. Ja, förresten här uppe. Vi får backa. Här uppe har vi glykogen. Skelettmusklerna kan inte transportera ut det sockret. Det finns ingen transportör för att få ut det sockret, utan det ska användas av muskeln själv. Eller vi kommer till sen hur man ändå kan ta ut lite av det. Aminosyror. Det är så här att levern kan nu börja göra om aminosyror till glukos. Jag hade tänkt att jag skulle visa här istället. Jag tycker det ser snyggare ut så. Alltså levern kan göra om aminosyror till glukos. Och det börjar den göra i den här fasen. Eftersom vi aldrig får ha slut på glukosen. En annan produkt som kan bildas i skelettmusklerna. Det är mjölksyra. Och mjölksyra bildas ju när celler jobbar anaerobt utan syre. Och då härstammar ju den här mjölksyran från glukos. Så det gör den ju. Så att när det bildas mjölksyra i dina muskler så går de ut och kommer till levern och levern kan bygga om den till glukos. Det bildas lite mjölksyra i andra celler i kroppen också. Till exempel dina erytrocyter. De röda blodkropparna, de har inga mitokondrier. Så enda sättet för dem att bilda lite ATP är att köra en anaerob
metabolism, det vill säga man kör glykolys. Så blir det mjölksyra som de slänger ut och den går alltid till levern och blir ombytt till glukos. Sen skulle jag säga den här pilen här. Är det så att vi bryter ner protein till aminosyror i musklerna? Bryter vi ner våra muskler? Jag kan säga bestämt att vi gör det om du har en lång postabsorptionsfas. Det vill säga om du har en lång fasta. Eller om du svälter. Då gör man det. Om det sker mellan måltiderna. Alltså från klockan 4 när tarmen är tom. Tills jag väntar på att äta nästa gång klockan 7. Det är jag lite mer osäker på om den här nedbrytningen sker. Det var det. Jo. Vi har en källa till som levern kan använda för att bygga glukos. Ursäkta. I fettvävnaden har vi triglycerider. Fett. Och ni vet hur en triglycerid är byggd. En glycerol med 3 stycken fettsyror. De klipps sönder så att glycerolen som är 3 kolatomer. Den går till levern och levern bygger om den till glukos. Och vi bara tittar på det här maskineriet här. Och tittar på det lite större. Alltså att aminosyror byggs om till glukos, att vi kan använda mjölksyra till glukos, att vi kan använda glycerol till glukos. Allt det kallas med ett gemensamt namn för nybildning av glukos. Eller på finspråk glukoneogenes. Så. Ja. Jag sa att alla vävnader här ute, de får inte så mycket glukos. Nej, vad ska de då förbränna? Jo. Det finns ju fettsyror. Och fettsyrorna här kan man faktiskt använda och kan köra in i vävnader. Så att kroppen, de flesta celler i kroppen övergår till att förbränna mer fett under den här postabsorptionsfasen. En del fettsyror kan gå in i levern här. Och levern kan förbränna dem till energi. Men levern kan också använda dem till att göra någonting annat som är väldigt viktigt vid svält. Och det är att levern gör om fettsyrorna till någonting som heter ketoner. Levern gör om fettsyror till något som heter ketoner. Ketonerna kan då andra vävnader använda. En av de här biprodukterna som bildas när vi har mycket såna här ketoner i kroppen, det är aceton. Och det har ni kanske hört talas om, att folk som går på konstig kost där man äter väldigt lite kolhydrater, då kosten mer består av fett och aminosyror, då bildar man ketoner och då börjar man dofta aceton. Jag har sagt att nervvävnad, hjärnan, bara kan använda glukos. Men den kan under svält, när det här under lång tid, så kan hjärnan också ställa om sig. Och då kan den också börja faktiskt använda ketoner som energikälla. Men det tar lite tid, så att jag har ritat den som en sån där sträckapil där. Så att hjärnans behov av glukos kan sjunka om det ersätts med ketoner. Ja. Repetition. Vad hade vi? Var har vi kolhydratlagerna? Jo, i muskler och lever. Vilken är det vi använder? Och klipper sönder till glukos. Den som finns i levern. Var tar glukosen vägen? Till nervvävnad främst. Och till alla andra vävnader. När glukoshalten börjar sjunka här, så gäller det att börja bilda ny glukos. Och det gör vi genom att vi tar aminosyror och gör om till glukos. Vi tar mjölksyra och gör om till glukos. Vi tar glycerol från fettvävnaden och gör om till glukos. Och sen så börjar man använda fettsyror. Alla vävnader börjar använda fettsyror. Och så kan levern då också
ombilda en del fettsyror till ketoner som efter ett tag kan användas av hjärnan. Det där var postabsorptionsfasen.